Hej och välkommen hit. Tack. Vad ska vi göra för någonting idag? Testa glass. Vi ska testa alla GB:s nyheter som de började berätta om förra veckan. Och nu kom de hem. Så när vi kom hem idag från skola och jobb och allt sånt där, då stod det utanför dörren. Så jag tänker att vilken ska vi börja med? Då är det här Solero Strawberry Smoothie. Det verkar spännande. Ska vi dela på en? Hej jo. Sådär var den. Faktum är att det är 24% jordgubbsbitar i den här. Det är ganska mycket det. Hur smakar den då? Lite smakar ingenting. Tycker du inte? Jag tyckte den smakade lite jordgubb. Det är svårt att få till en bra jordgubbsmak. För att det är inte... Klätade du av det där på din tröja nu? Nej. Vad gjorde du med det då? Där. Du hade ju glass på fingret va? Ja. Och vad gjorde du av det? Jaha, jag fattar. Hallonsmak är ganska lätt att fixa. Jordgubbsmak är faktiskt svårare. Jordgubbar, naturliga jordgubbar smakar inte så jättemycket. Får jag prova? Okej. Det är så svårt att byta. Man ryser väldigt mycket. Det är ju en isglass. Vad tyckte du då? Vad ska vi sätta för betyg då? Skala 1 till 10. 5. Jag tyckte den var helt okej. Helt okej. Som vuxen så tror jag att den passar mig bättre. Jag tror inte att det är så mycket barnisglass. Det är ju som en fryst smoothie. Jag skulle nog säga att det var en sexa. Jag tyckte att den var god. Men den kunde ha behövt lite mera jordgubbsmak. Ja, jag med. Jag tycker det. Här är nummer 2 då. Minionglassen. Oh, minion. Ja, det ser ut som en minion. Jo. Banansmak. Blä tyckte jag. Tyckte du det? Varför då? Jag tyckte den smakade bara banan. Och jag gillar inte banan. Jag tyckte den smakade väldigt konstgjort. Jag tyckte den smakade som att det var typ något banangodis som man inte riktigt kan bestämma vad det är för någonting. Det smakar inte skumbanan, det smakar inte banan. Det känns som att de har slängt i helt olika saker som man inte ens vet vad det är i. Så kanske det så är. Så har de gjort det. Och så har de säkert det banan. Men jag tyckte den var jättedålig. Vad sätter vi för betyg då? 3. Max, jag skulle säga till mig säga en 2. Kanske att vissa barn tycker om den. Men det känns som att man köper den mera för att det är en minion på. Nu provar vi någonting som jag tycker verkar väldigt spännande. Magnum Double Coconut. Så kanske smakar lite som en Bounty. Jag älskar Bounty. Det är typ bland mitt bästa godis. Så här brukade min farmor alltid äta glass. Du vet med pappret kvar på så här. För att hon inte skulle få att det rann ner på fingrarna. Och så när jag var liten... Då brukade det vara svårt att få loss pappret ifrån glassen. Då kunde det sitta fast lite. Framförallt som hon köpte mycket. Ja. Och då brukade hon öppna lite här uppe på. Och så blåste hon så här. Då gjorde värmen att pappret släppte från glassen. Så drog hon ner det så här. Så åt hon. Hon blev lite av det där längst upp. Ja, för då. Det är godast. Alltså det var knappt glass. Verkligen. Kokosglass med kakaoöverdrag och chokladsås. Så mellan de här chokladlagren så är ju chokladsås. Det smakar. Ska jag gå och hämta? Ja, jag kan öppna. Vet du vad? Nej. Det var leveransen ifrån Linas matkasse. Han var supertrevlig, han som körde ut. Han brukar tydligen kolla på våra filmer. Ja, det är jätteroligt. Det var så god. Jag skulle ge den en 8. En 8? Berätta varför. Därför att kokosnötssmaken, den var jättegod. Och glassen inuti, den hade de gjort jättebra. Och chokladen utanpå var perfekt. Magnumchokladen tycker jag också brukar vara fantastiskt bra. Den är alltid bra. Ja, den är alltid bra. Och jag tyckte den var en jättegod kombination med kokosnötter. Och det var inte för mycket kokosnötssmak. Jag tyckte inte att det tog över. Jag tror att den där kommer vara en glass jag kommer äta jättemycket av i sommar. Men ska vi enas om ett betyg? Du säger 8. Jag tycker nog en 9. Alltså det är en av de bästa glassarna jag ätit på länge. Då kör vi 8,5. Okej, 8,5. Magnum Double Raspberry. Oj, då är det choklad och så är det... Nu ska jag berätta vad det är då. Hallonglass med kakaoöverdrag, hallonsås och mjölkchoklad. Kolla där, den är riktigt smarrig. Eller ja, jag ska prova först med. Den här var också väldigt, väldigt god. De där magnumarna var jättegoda. Men den godaste, det var den här som jag testade nu, tycker jag. Den smakade mycket mer på något sätt.
Det kan vara att hallonsåsen gjorde att det blev mer smak. Jag tycker att det var en god hallonsås igen. Det var en god hallonglass, men hallonsåsen gör att hallonsmaken blir mycket mer. Och chokladen är jättebra liksom. Mm. Jag måste säga att vissa har ju kritiserat Magnum för att de har gjort dem mindre. Mm. Men jag tycker det är lagom stort. Ja, man behöver inte ha så mycket större glass, blir man bara för mätt. Ja. Vad ska vi ge för betyg? Den här ger jag en 10. En 10? Rålgod. Ja, jag ger nog en 8. Men det är okej, vi får tycka olika. Mm. Kul, 10. Det ska jag komma ihåg till sommar. Det här är en mintdröm. Den här är laktosfri. Laktosfri mintgräddglass och sås med chokladsmak och överdrag med chokladsmak. Mm. Mint. Smaken kom ju. Jo. Okej, vad tyckte vi då? Och du, nu får du börja säga vad du tycker. Jag tycker inte så mycket om mintglass. Inte jag heller. Okej. Jag gillar typ Fatser mint, sånt godis eller After Eight och sånt. Men mintglass, jag har aldrig varit så förtjust i det. Jag tycker det blir lite för mycket tandkräm efter ett tag. Fast för att vara mintglass så var den okej. Okay, men jag vet inte, jag kommer inte köpa den. Men säg en 4-5 någonting. Jag säger en 5. Ja. Jag kan tycka att den blir väldigt fin och krämig. Mm. När den har fått lägga framme nu en liten stund så här. Återigen viktigt att betona det. Att man måste låta glassen bli lite mjuk. Då är den som godast. Då smakar den som bäst. Men den här, ja men okej, vi säger en 5 då. Mm. Nu kommer din favorit, Dime Licorice. Det kan vara spännande eftersom att det är choklad och lakrits. Det kan vara en bra kombination. Mm, kanske. Den är bra balanserad mellan lakrits och choklad. Lakritssmaken tar inte över så mycket så att det blir knasigt. Jag kan ibland tycka att man försöker kombinera lakrits med så mycket grejer som inte alls blir bra. Men det här var jättegott. Den här kommer jag kanske inte köpa så ofta. Men någon gång ibland så liksom varierar sig. Oh. Då tror jag att den här blir bra. Ska jag testa? Mm. Det smakar inte så värst mycket lakrits. Nej, jag tycker att den är god. Och du äter ju en andra tugga liksom. Mm. Tror att du någon gång kommer välja den här i sommar? Mm, nej. Jag kommer nog välja den någon gång. Ska du ens ge den ett betyg? Nej. Jag säger nog att... Alltså, jag säger en 3 då. Jag säger nog en 6. Och gillar man lakrits, då tror jag att man säger att den är 7-8. Därför att den är liksom... Den har någonting där ändå. Ja, inte helt fel. Mm. Det är inte äckligt. Nej. Men det är inte fel heller. Nej, men den är inte supergod. Och den är inte äcklig. Nej, absolut inte. De har gjort den bra. Det är väl problemet är bara att jag gillar inte lakrits så mycket. Inte jag heller. Ja, men gillar man lakrits, tror jag att man älskar det. Och det behövs ju. Finns lakrispucken kvar längre? Lakrispucken? Mm, det var en svart så här glass när jag var liten. Nej. Den här är lite spännande. Den här heter Lovely Rice. Det här är alltså en mjölkfri. Den är gjord på rismjölk. Så här va. Det är vaniljglass, kakosås, kakaodrag och kakosprejad majsvåffla. Det är risbas, socker, majsmjöl och vegetabiliska oljor, vatten, druvsocker, glukossirap. Men den här är helt vegansk. Det finns ingen djurprodukt i den överhuvudtaget. Det brukar vara i andra. Grädde. Ägg. Och så ibland är det gelatin. Mm. Och det framställer man ju genom att man så här, kokar rester utav när man har slaktat ett djur. Mm. Och så vet det, så skär man bort köttet ifrån benen och så blir det senor och såna här grejer kvar. Mm. Och i det finns det gelatin. Så då kokar man det. Så kokar man ur gelatinen. Mm. Så använder man det sen. Så man använder hela djuret liksom. Mm. Så man inte slänger någonting. Det var en kock en gång som heter Tommy Myllymäki. Han bjöd på en middag. Då hade de serverat dem komule. Va? Ja, han testade om man kunde göra något gott med komule. Mm. Det är lite knasigt. Var det gott? Jag var inte där. Det kan inte vara gott. Ja, annars skulle han aldrig servera. Han är en av Sveriges bästa kockar. Mm, nu ska jag smaka den här. Mm. Den blir lite annorlunda. Mm. Men nästan som en fluffig mos. Vad säger du för betyg på den här då? Jag säger en 7. Oj. Mm. Den är riktigt god. Det var kul. Mm. Det måste jag säga. Det är roligt när de gör specialglassar som är goda också. Mm. Så att det inte bara blir så här, ja, men nu finns det en glass som inte har någon mjölk i sig. Då ska ni vara tacksamma. Utan att den verkligen är god. Mm, det var jättekul. Bra initiativ. Hurra för det. Fler som kan äta glassen, det tycker vi om. Mm. Ja, men jag säger nog en 6. Mm. Sista då. Magnum Double Cookie Crumble. Det är alltså kakdeg i den här. Mm. Låt mig läsa. Glass med kexsmak, mjölkchoklad och bitar av kaka och kex. Det här är lite roligt. De har kokosolja i den här. Det gillar vi. Aha. Titta. Är det nötter? Nej. Puh. Det är kaksmulor. Mm. Det har inte varit någon glass som har varit nötter i år. Har du tänkt på det? Mm. Mm. Mm.
Men jag tyckte att täcket var okej. Okay. Mm. I början tyckte jag inte så mycket om det. Mm. Men sen så har den liksom nästan lite rostade toner. Mm. Och det gör att den känns fräschare. Men den här glassen inuti är ju enormt len. Ja, alltså nu är den ju, har den legat framme i, vadå, en kvart. Mm. Och då i normalrumstemperatur. Mm. Mm. Får jag också smaka. Mm. Känner du hur len den var? Vad tyckte du om den? God. Mm, väldigt god. Vad ger vi för betyg? Sexa. Jag ger nog en 8. Det här är typiskt sån glass som jag kommer att köpa i sommar. Jag tyckte den var, först så tyckte jag inte att den var god. Men sen när man liksom bara inser att den är lite vuxen i smakerna och det här krispet utanpå. Jag tyckte det var trevligt. Nej, jag ger den här en 8. Vilken var bäst nu då? Den jordgubbsglassen. Ja, du tänker jordgubbsglassen. Mm, får jag från Magnum. Du, den här, hallonglassen, den tyckte du var allra bäst. Okej. Okay. Och jag tyckte kokosglassen. Kul. Magnum Double, de tog hem segern kan man säga. Ja, de här var vansinnigt bra. Herregud, jag är så mätt nu. Tack för att du kunde vara med. Det var jättetrevligt. Mm. Vi ses om ett år igen. Det är tredje året på raken vi gör det här. Hörrni, tyckte ni det här var kul? Vi ser ner sådana här tester. Gärna kanske glassar. Tryck gärna på like. Har ni några tips på något annat du borde prova? Skriv gärna en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så... Gör det. Exakt. Världens godaste glass.